Hello. Yo. Where are you? I'm in London. Where are you? We're in Paris. Thought you were in Tokyo. Thought you were in Boston. Change of plans. What's up? Change of plans. We need to reroute the shipment. New terms? New terms, new specs, new schedules. Show me. There you go. Change of plans. Okay, will do. See you in New York. Change of plans. See you in LA. Au revoir. Sayonara. So what's up? The usual. När förändring är en del av planen, det är on-demand business från IBM. Köp nya Volvo S40 eller V50 nu, så får du additionutrustningen för halva priset. Köp veckans nummer av Hemmets Journal. På köpet får du ett smakprov av den nya slagetidningen Får jag lov? Hemmets Journal. Ger dig mer. Let it pass by when you can't take it home. Give it a try though you might get it wrong. It's an almost impossible thing. Hos Cubus får du nu toppar för 129 kronor. Och alla damjeans för 299 kronor. On the carousel of love. Nya Ultramax från Vileda. Tack vare sin tekniska överlägsenhet tar nya Ultramax bort till och med den envisaste smutsen med mindre ansträngning än någon annan mått. Ultramax håller dina händer torra och rena så att du kan njuta av andra saker här i livet. Ultramax mopp och hink från Vileda. Men hej raring! Nej, jag är hemma. Middagstips! Har du ankpress? Men lilla människa. Prova mina cevapcici. Santa Maria Easy Cooking kryddmixer. Rätt smak, ingen konst längre. Badrummet. Åh, det är så mysigt. Det är det här vi har drömt om. Ja, just nu kan du göra klinkerklipp på Beijer för bara 59 kronor per kvadratmeter. Välkommen. Där du har ont, där vill jag vara. Sätt mig på plats, så lindrar jag. Jag är en smärtstillande gel, antiinflammatorisk. Likväl där du har ont, där vill jag vara. Ansträng musklerna, ömma lederna. Sätt rätt mängd på ditt skinn som du sen smörjer in. Där du har ont, där lindrar jag. Nu är den här. Nya Ford Focus. Nya Ford Focus. Låt känslorna styra. Provkör hos din Ford-handlare från den 12 mars. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. My touch my this. Music hits me so hard, makes me say, oh my Lord, thank you for blessing me. What am I to ride and do like me? It feels good when you know you're down. A super dope hard man from the hometown, and I'm known as such, and this is Luther. You can't touch this. I told you, homeboy, can't touch this. Yeah, that's how we living in your snow. Can't touch this. Johan gillar sitt jobb som programledare till 400. Fast det blir en del märkliga frågor. Den konstigaste är om han har ätit en hund någon gång. Det har han inte. Han gillar Frutti di Mario och Mötley Crüe. Man vet mindre om folk än man tror, och det är sånt han reder ut i sin talkshow. Så kolla in Johan Wiman i TV400 så får du se hur bra han är. Med mars kommer våren till TV4 Film. Bonjour Paris! Och med våren följer kärleken och känslorna. I love you honey bunny. Everybody be cool, it's a robbery! Alla slags känslor. You got him for 48 hours. Actionhumor med Nick Nolte och Eddie Murphy. Kultförklarade Pulp Fiction. And I will strike down upon thee with great vengeance and furious anger. Lasse Hallströms En kille och en tjej. Jag tänker inte köpa. Stilbildande klassiker med Audrey Hepburn. What's that? Tiffany, don't you just love it? How do I look? Very sexy lady. May I hire? Yes. Och se Richard Gere. I joined the Navy. I American Gigolo och storslagna dramat En officer och en gentleman.
TV4 Film i mars. Än så länge. Programmet presenteras i samarbete med Billys Pan Pizza, koll.se, en annonsmarknad på internet, Almondi snickerstårta och Rikstelekom telefoni och bredband. Nyheterna 22. Poliser anmälde man för misshandel. Bilder visar att poliserna slog mannen med batong. Och den toppmilitär som anklagas för grov kvinnofridskränkning begärdes idag häktad. Olycklig comeback för Foppa Forsberg ikväll. Ny skada när Modo förlorade igen. Och spänningen kvar i alpina världskuppen där Anja dock tappade en del av försprånget. Facktoppar med makt i Skandia tiger om uppgörelsen med Ramqvist. I Sverige utgår vi ifrån att lagens företrädare själva följer lagen. Han anses vara en mycket duktig domare. Men vad händer när en domare eller polischef blir tagen på bar gärning som brottsling? Mitt förtroende är ju fullständigt bortblåst. Och det förstod ju han också att nu var det kört. Han bara tittade på oss och sa, jag har ingenting att säga. Då sa han, jag har ingenting att säga. Kalla fakta om den blinda rättvisan. Måndag klockan 9 i TV4. Hi there. What's your name? He murdered a 6-year-old child. No one should get away with murder. Check this out. You think there might be another victim? Jordan, rättsläkare. Tisdag klockan 9 i TV4. Melker åker till Enköping för att fixa biffen på restaurang Victoria. Jag behöver hjälp av er att fixa det. Men kocken Rocco från Marocko sätter sig på tvären. Jag har jobbat här. Eller kanske det här. Ja, du kanske känner någon som råkar vara riktigt usel på att köra bil. Då tycker jag att du ska anmäla den personen till Sveriges värsta bilförare. Gå in på tv4.se och anmäl nu. Wendy, när kommer du in som joker i Paradise Hotel då? Hur många gånger tror du inte hon har fått höra det? Men så är det ju, folk blandar ihop saker hela tiden. Wendy har ett eget program i TV400 där hon tar pulsen på Paradise-folket. Vem gillar vem, vem hånglar med vem och vem får åka hem? Så kolla in Wendy Rådström i TV400 så får du se hur bra hon är.